inte droppa. Nej. Du vet, nu har jag dragit ner slangen. Nu går han ner där. Se, följ den där. Och han är ner. Inte en droppa har han dragit ur, så då är ju packningen ner. Hur ska man ha det? Ja, det var det jag var orolig för att jag inte skulle röra. Det har du gjort också. Eller bakom. Varsin kör du bara? Det är bra. Där skulle man lägga en till.